Jag är tacksam över den livsresa jag fått göra. Vi hade inte så mycket pengar när jag växte upp. Med psykisk ohälsa i familjen tvingades jag att bli självständig väldigt tidigt. Ville man att något skulle hända, ja då fick man hända själv. Så i femman skaffade jag mitt första jobb. Jag skötte tombolan på Storgatan i Lycksele. Min man Bjarne och jag bildade familj tidigt. Det var fantastiskt, men innebar också små marginaler. Och det närmaste vi kom en charterresa på den tiden, det var när vi packade in pojkarna i bilen, åkte till Arlanda och sen kollade på flygplanen som lyfte och landade. Det var jättemysigt. Jag har gjort en lång resa sedan tombolan i Lycksele. Och genom allt har jag lärt mig att inte ta någonting för givet. Men om man jobbar hårt kan man göra skillnad både för sig själv och för andra. Det är någonting jag bär med mig i politiken. Och det är därför jag vill bygga ett Sverige där ännu fler kan göra livsresor och komma hur långt som helst.